Då har starten gått. Det är nummer 2 Faritz Javad som öppnar bra för nummer 5. Sedan finns 7 Lindahls Avatar. Medina och 11 Bichan där framme. 1 toppfavoriten, 3 Ayman. 11 Bichan eller 3 Ayman. 11 Bichan eller 3 Ayman. Sida vid sida, 11 Bichan och nummer 3 Ayman. Det blir hårt i mål.